Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom när övergripande slutsatser drogs om vad som verkligen hände på mordkvällen runt paret Palme. Att det var en samtidigt planerad Stay-Behind-övning som pågick medan Olof bara kort skulle träffa sin vän Theo från Kreta och överlämna något vid reklampelaren utanför Dekorima, helt omgiven av övningen, bestående av poliser, Säpo-personal och andra inblandade. Men att bara 10-15 meter senare blev avrättad i korsningen av en gärningsman som inte var orolig för att alla runt mordplatsen och övningen skulle stoppa honom, så han stoppade lugnt tillbaka vapnet i fickan och försvann smidigt från platsen. Vi lyfte fram belägg för den helt avgörande ordningen på upptakten till händelserna, att det var Olofs möte som primärt var det som skulle ske, medan själva Stay-Behind-övningen var det som planerades i anslutning till mötet. Att då förstå att Stay-Behind-övningen absolut inte var en slump ger oss den helt avgörande förklaringen till vilka som kan ha använt Stay-Behind-övningen som ett verktyg för att täcka mordet. Precis som Ola Thunander uppgav hade det hänt i flera fall genom historien. Självklart hade inte den sydafrikanska regimen kunnat ordna denna övning, vilket innebär att vi behöver lyfta blicken mycket högre. Det var då vi introducerade viktiga uppgifter från en visselblåsare, från den amerikanska säkerhetstjänsten, som kunde ge korrekta uppgifter till att det var en högt uppsatt person i USA som gav ordern och att det var personer i södra Afrika som utförde mordet på vår statsminister. I denna del kommer vi ta vid precis där vi slutade. Nämligen uppgifter som Jene Chip Tatum kom i slutet på 90-talet när han blåste i visslan. Så lite mer om vad Chip själv erkänner att han varit inblandad i genom åren, vilket verkligen ökar trovärdigheten i hans uppgifter. Att själv erkänna tidigare grova brott ger legitimitet till att han tar ansvar för vad som hänt och han varit inblandad i. Tatum Declaration. On August 15, 1996, Tatum declared in court that he transported cocaine for the CIA and ferried Iran-Contra figures to drug production site. I, Dois Jean Tatum, declare. I was a helicopter pilot for the United States Army from 1982 to 1986, during which time I flew missions in Central America and also from F.T. Campbell, Kentucky. From 1986 to 1992, I was an agent for the Central Intelligence Agency, operating under a deep cover assignment. During this time I witnessed activities involving high-level U.S. personnel that I felt were unlawful, and I reported these activities to my superiors in the U.S. Army and to my handlers in the Central Intelligence Agency, to the National Security Council, and to various individuals, including William Barr, Oliver North, George Bush.
Among these activities were rampant drug smuggling into the United States involving people in control of the Central Intelligence Agency, the Drug Enforcement Administration, the Armed Forces of the United States, among others. I have documented some of these activities on military flight plans, showing as passengers on certain flights the following: William Barr, Buddy Young, Felix Rodriguez, Oliver North, Joe Fernandez, Manuel Noriega, and Mike Harari. I have visited cocaine laboratories with the above people, who were inspecting the drug smuggling operations in Central America. I have documented on some of these military flight plans the nature of the cargo being carried in white coolers that were fraudulently marked as medical supplies, which I accidentally discovered to be cocaine. During one flight and related meeting, I was present while there were discussions as to where drug money was being siphoned on the Panama to Arkansas run. Present at this meeting were Manuel Noriega, William Barr, associated with CIA proprietary Southern Air Transport and later Attorney General of the United States, Joe Fernandez, Mike Harari, General Gustavo Alvarez. Participating in this meeting via satellite telephone was Vice President George Bush, Oliver North, and William Jefferson Clinton, then Governor of Arkansas. I had reported these illegal operations to my superiors, including William Barr, Oliver North, George Bush, Felix Rodriguez, Joe Fernandez, Don Gregg, Dewey Claridge. After I refused to perform a mission that I felt were beyond my willingness to execute, I notified my handlers that I wanted out of the operation, which at that time was known as Operation Pegasus. Their response was to warn me that no one leaves the operation. I declare under penalty of perjury that the above facts are true and correct to the best of my knowledge and belief. Väldigt trovärdiga uppgifter från en visselblåsare som till slut vägrade att ställa upp på den amerikanska världspolitiken. Märk väl hur dessa uppgifter blev kända redan 1997. Vi fortsätter även att läsa på journalisten Anders Leopolds hemsida om Chip Tatum, som finns att tillgå via Wayback Machine. 3 månader efter mordet på Olof Palme i maj 1986 rekryterades CIA-agenten Jene Chip Tatum till OSG, Operation Subgrop. Officiellt en internationell antidrogorganisation men med en egen mordpatrull. OSG stod över både CIA och den amerikanska lagen. Den skapades och styrdes av dåvarande vicepresidenten och den blivande presidenten George H.W. Bush. I gruppen ingick utländska underrättelsetjänster. Då fick Tatum information om flera mordoperationer som OSG stått bakom, BLA, som han berättar i radiointervjun här intill, mordet på Sveriges statsminister Olof Palme, ett uppdrag som lades ut till sydafrikanska assets. Tatum var en av CIAs piloter och involverad i en mängd operationer under Vietnamkriget och senare i kriget Iran/Irak då det rörde sig om transporter av vapen och droger. Efter 25 år inom CIA rekryterades han personligen av dåvarande vicepresidenten George H.W. Bush som chef för ett avancerat internationellt mordkommando, OSG-3, Operation Subgrop. Han insåg de personliga riskerna om han ville hoppa av och började samla in dokument och videofilmer för att ha som en framtida livförsäkring. Det har tydligen fungerat. Tatum har dödförklarats vid 2 tillfällen, men är fortfarande i livet. Och vi har sedan han och hans hustru Nancy försvann 1998 haft mejlkontakt med varandra. Första gången den 1 juli 2001, 1 år efter han, hittats skjuten i huvudet på en strand i Costa Rica med ansiktet bortskuret. Våra koder har stämt och det är helt klart att det verkligen är Chip. Senast jag fick mejl från honom var den 17 december 2011. Han trakasseras fortfarande av amerikanska myndigheter, men de kommer inte åt honom. Han arresterades den 29 september 2003 men släpptes efter 2 månader. Jag har inte fått svar på frågan om vad som hände. Tatum var chef för OSG-3.
Han berättar i intervjun att han hade cirka 80 agenter i olika länder under sitt kommando. Deras uppgift var att mer eller mindre terrorisera betydelsefulla finansmän och politiker vars inriktning var att skada USA. Tekniken var inledande diplomati och om inte det hjälpte hot, utpressning och slutligen mord. Enligt Tatum vägrade Olof Palme att ställa Bofors legala vapenrot med användarcertifikat till USAs förfogande. Istället skulle han informera sin uppdragsgivare, FNs generalsekreterare Pérez de Cuéllar, om USAs vapenhandel med Iran. Där undertecknade han sannolikt sin egen dödsdom. Tatums huvudsakliga uppgift som pilot var att i Central- och Sydamerika leda flera helikopterburna fyrmannagrupper under beteckningen Archer Teams, vars uppgift var att neutralisera bestämda mål. Man avlossade helt enkelt raketer mot offrens privatplan. Tatum berättar i flera intervjuer att han den 30 november 1988 i Mexiko med sin helikoptergrupp sköt ner ett privatplan i vilket den israeliska antiterroristchefen och rådgivaren till israeliske premiärministern Shimon Peres befann sig. Han hette Amiram Nir och omkom enligt officiella uppgifter i en flygolycka vars orsak inte kunnat fastställas. Uppdrag: neutralisera Perut. 1992 uppmanades han av sin chef, president George H.W. Bush, att neutralisera den politiska vilden och mångmiljardären Ross Perut, som var Bushs argaste konkurrent om presidentposten. Bush påstod att Perut bedrev oamerikansk verksamhet och med sitt nya parti hotade den amerikanska konstitutionen. Det var sådana motiv som fick agenter som Tatum att gå ut i krig. Men nu vägrade han. Han ansåg att det fick vara slut. För den engelske journalisten David Guyat berättade Tatum i en intervju: jag meddelade presidenten att jag inte tänkte fortsätta att avrätta amerikanska medborgare och sade samtidigt upp mig. Något som i realiteten var omöjligt, om inte annat omedelbart medfört att han själv blivit offer för OSG. Men Tatum hade sin livförsäkring. Jag underrättade presidenten om att jag hade material som avslöjade regimens drog och vapenhandel ända sedan början av 80-talet och överlämnade en kopia på ett band som innehöll alla uppgifter. Jag förklarade att bandet inte skulle offentliggöras så länge jag själv, min fru Nancy och Ross Perut gick säkra. Inför presidentvalet 1996 skrev Tatum den 2 april ett varningsbrev till Perut och berättade om den order han fått inför presidentvalet 1992. Neutralisera Ross Perut, det vill säga tysta honom. Livförsäkring i 6 länder. Tatum avslöjade också för president Bush att detta band fanns i säkert förvar i 6 länder tillsammans med en mängd avslöjande dokument. Om man inte underrättade de som förvaltade banden vid en speciell tidpunkt varje år skulle banden sändas till de adresser som fanns på kuverten. Tatum fortsatte. Jag förklarade också att jag uttryckligen instruerat förvaltarna att om de fick instruktioner av mig att återsända banden skulle de omgående sända dem till de angivna adresserna. Detta för att jag skulle undvika att utsättas för tortyr. Chip Tatum har på internet och i bokform och intervjuer avslöjat många av de hemligheter han dolde på bandet. Detta sedan hans första chef inom OSG, den välkände Iran/Contras, syndabocken Oliver North och hans tidigare chef inom CIA, William Colby, senare avrättad av OSG, varnat honom för att avslöja något om sin verksamhet. Tvingad gå i fängelse. Han tvingades ta på sig ett brott och avtjäna 2 års fängelse för att hans trovärdighet skulle misskrediteras. När han en andra gång uppmanades att ta på sig ett brott och samtidigt hans hustru dömdes till 6 månaders fängelse för en bagatell som hon dessutom var oskyldig till, då beslutade sig Tatum för att offentliggöra mycket av sitt material. Han skrev boken The Tatum Chronicles, vilken efter omfattande research av David Guyat i valda delar lades ut på internet.
Han avslöjade det amerikanska presidentskapets och CIAs verksamhet baserad på drog- och vapenhandel, mord och sabotage, iscensättande av rykten som drev människor till självmord, startande av krigsoperationer i rent vinstsyfte. Chip Tatum, stridspilot i flera omgångar i Vietnam, 25 år som CIA-agent, pilot på specialuppdrag i samband med Grenada-invasionen, Iran-kontrapilot som transporterade kokain från Colombia via Honduras och Panama till USA, som i 7 år var medlem i OSGs HEAT-team, lever och har kunskap om mordet på Olof Palme. Så när vi nu vet lite mer om Chip Tatum så lyssnar vi ännu en gång på när Chip säger vad som låg bakom Palmemordet rakt ut i en radiointervju. Was Bush involved in any complicity with that? Was it the foreign minister who was killed in Sweden? Olof Palme, the prime minister of Sweden, was assassinated. I'm told it was by the OSGs, and they used an asset out of southern Africa. I see. So, and why was he neutralized? End-user certificates that were very important during the Iran-Contra, what would they call the Iran-Contra, for the weapons that were being shipped around the world. Without an end-user certificate, it's very difficult to move the weapons into areas without violating international law and ending up in prison. So they needed end-user certificates for a lot of these upgraded weapons rather than just the M16s. Sweden was a primary area to use it because there was a weapons company out of Sweden that North wanted to use. So from what I understand, he laid the whole plan out to the prime minister, and the prime minister wouldn't have anything to do with it and was going to turn it over to the international community because it was illegal. And that was his undoing. And it's historic now. Yeah. För er som har svårt att höra alla delar så läser vi upp Anders Leopolds tolkade text på svenska. Peter Ford. Var Bush inblandad i någon sorts komplikationer var inte en utrikesminister eller? Vem var det som mördades i Sverige? Gene Tatum. Olof Palme. Sveriges premiärminister, jag informerades om att det var OSG som låg bakom och använde sig av assets professionella mördare i Sydafrika. Ford. Jaha, och varför blev han neutraliserad? Tatum. Användarcertifikat, slutanvändarcertifikat till länder som det var legalt att exportera vapen till, var mycket viktiga för att Contragates Iran-kontra skulle kunna frakta vapen runt världen. Utan certifikat var det mycket svårt att frakta runt vapen utan att bryta mot internationell lag och sluta i fängelse, så de behövde sådana för att kunna skeppa ut vapen. Samtalet rör sig om vapentransporterna till Iran och Contras. Sverige var ett sådant land vars vapentillverkare, Bofors, hade tillgång till legala mottagarländer och som Nort ville använda sig av. Så vad jag förstår så avslöjade han hela planen för premiärministern. Här syftar han på Oliver Nort, som på Bushes uppdrag enligt andra källor hade direktkontakt med Olof Palme. Han trodde att Bofors illegala försäljning via bland annat Sydkorea och Nigeria vidare till Iran skedde med den svenska regerings goda minne. Men premiärministern hade ingenting med detta att göra och tänkte lämna över det här till International Community, FN, eftersom det var illegalt. Ford. Men det blev inte av. Tatum. Det är slutet på historien. Nu när ni hört detta klipp några gånger så är det ett bra exempel på när man måste vara kritisk även till denna information. Även om en del stämmer med det faktiska händelseförloppet behöver inte allt stämma med sanningen. Här menar jag att man måste bryta ner och fundera på varje enskild uppgift i sin kontext. Chip är alltså en av de som själva har mördat viktiga personer utomlands. Varför skulle då inte mordet på den svenska statsministern vara ett vettigt argument att delge Chip för att han ska fortsätta utföra denna typen av dåd? Det är det de ägnar sig åt. Att han fick reda på den uppgiften i efterhand är motiverad i den yrkesmässiga kontexten. Men man måste dock trots detta ifrågasätta även den andra uppgiften om motivet och inte bara ta den för given. Speciellt inte som det finns andra uppgifter som motsäger detta som vi kommer till framöver.
Motivet om varför avrättningen genomfördes behöver inte vara sann i just denna kontext. Chip behöver inte få reda på varför när det redan är gjort. Jag menar att det kan vara den så kallade Sverigevänliga versionen Chip fick, eftersom det inte behöver vara fler som vet om Sveriges avrättade statsministers bulvansmugglingar av svenska vapen och anklagelser om industrispionage mot amerikanska exportkontrollkontrollanter. Det fyller inget värde i kontexten. Sverige var ju en hemlig allierad så länge som nu Olof Palme var borta. Hoppas verkligen att ni kan se att uppgifter, trots sitt samtidiga sammanhang, ändå behöver vägas och värderas individuellt och att det kan finnas motiv till varför inte ens Chip fick den hela sanningen presenterad för sig. Det kan ju även vara så att Chip vet den verkliga också, men väljer att undvika hela sanningen av vissa skäl och motiv. Om det är därför som detta är slutet på historien som Chip lyfter fram, kan nog bara han svara på. Jag ville bara lyfta detta i sammanhanget med ljudklippet och vi återkommer till just diskussion lite senare i videon när vi ställer uppgifter mot varandra. Så det är alltså Chip Tatum som är den som nämner att Bush var inblandad i att ge ordern att använda yrkesmördare i Sydafrika för att neutralisera Olof Palme. Vi läser om Bush på Wikipedia. Bush var ledamot av representanthuset 1967 till 1971 på ett Texas-mandat. USAs FN-ambassadör 1971 till 1973. Ordförande för Republikan Nationell Kommitté 1973 till 1974. USAs ambassadör i Kina 1974 till 1976 och CIA-chef 1976 till 1977. Han var vicepresident under hela Ronald Reagans presidenttid 1981 till 1989 och efterträdde Reagan som USAs president 1989, en post han behöll till 1993. I valet 1992 misslyckades han med att bli omvald till en andra presidentperiod. Bush var USAs president i samband med kommunistregimernas fall i Östeuropa 1989, Sovjetunionens fall och Kuwaitkriget 1990 till 1991. Nu dog George Bush 2018, så nu är tiden mogen för att sanningen kan komma fram. Så Bush var alltså tidigare CIA-chef och nu vicepresident. Han var med och skapade OSG-grupper som ägnade sig precis åt det som skulle ha kunnat drabba vår statsminister. När ledare i andra länder inte följde USAs planer för sitt världsherravälde. Ni minns väl vad uppgifterna bestod av. Att mer eller mindre terrorisera betydelsefulla finansmän och politiker vars inriktning var att skada USA. Tekniken var inledande diplomati och om inte det hjälpte hot, utpressning och slutligen mord. Vi får även reda på att det var personer från Sydafrika eller södra Afrika som genomförde avrättningen för USAs räkning. Vem som då gav sydafrikanska legosoldater grönt ljus att genomföra dådet behöver det då formuleras rimliga frågor om. Som vi tidigare uppgivit har uppgifter kommit fram från personer som har mycket hög trovärdighet att ingenting stort hände runt den sydafrikanska regimen om inte det var förankrat i väst. Att det till och med fanns papper på det mesta för att det inte skulle råda några som helst tvivel om hur högt upp en order hade kommit ifrån. Det är då mycket viktigt att vi försöker i ett seriöst utredningsarbete knyta ihop helheten med sakliga och konkreta detaljer. Det är just här som vi ännu en gång får återkomma till konkreta uppgifter som dokumentärfilmaren Boris Ersson samlade på sig i Sydafrika redan 1994. Här finns det i alla fall minst 2 viktiga detaljer som jag fastnat för i de uppgifter som Boris lämnade i förhöret 1996 hos polisen i Luleå. Enligt Rian skulle alltså Anthony White varit just den som fått grönt ljus. Han hade alltså anmärkningsvärt varit den utvalda som fått tillåtelse att genomföra avrättningen. Nu vet vi att det också blev så. Men vem var det som gav ett grönt ljus i hela den utredda kontexten? Visst går det att försöka släta över detta med att någon högt uppsatt regimföreträdare i Sydafrika skulle ha gett ett grönt ljus till White för avrättningen. Men det blir inte rimligt i denna kontext. Sverige var en hemlig allierad västregim
precis som den sydafrikanska regimen. Svenska poliser har gerillakrigsutbildats och tränats i Sydafrika i flera år. Sydafrika hade som sagt ingen som helst möjlighet att dra ihop en omfattande Stay-Behind-övning för att täcka upp för och ge möjlighet att mörklägga hela mordet. Det är mycket rimligare att det gröna ljuset kommit från någon mycket högre upp. En amerikansk vicepresident ansvarig för att se till att högt uppsatta ledare runt om i världen rättade in sig i ledet, eller byttes ut, och skulle definitivt kunna ha haft den makten att ge grönt ljus för en avrättning av en demokratiskt vald svensk statsminister. En annan del i det hela med denna tågordning är att det inte fanns någon annan sydafrikan inblandad i själva avrättningen. Det framkommer i alla fall inga uppgifter om att det var flera som fått grönt ljus eller att det var ställt till en grupp av personer. Vilket också talar för hur välplanerat och genomtänkt hela upplägget var. Det var verkligen bara en dag på jobbet för yrkesmördaren Anthony White. En annan av uppgifterna som Boris fick från Rian, som knyter han till allt detta, menar jag finns i att Rian i samband med att han uppgav att han hade konkreta uppgifter på hur mycket som Anthony White fick för avrättningen, att han även hade uppgifter på vilket konto pengarna kom från. Alltså inte till. Det var alltså inte uppgifter som han lyfter fram, som hade med att styrka att det var Anthony White som fått pengarna, därav att han var den skyldiga. Det handlar istället om att lyfta fram vilket konto som pengarna betalades från. Vilket då syftar på att han har uppgifterna om vem som faktiskt betalade Anthony White för att avrätta Palme. Nu är väl en rimlig gissning något som C, I, A eller då O, S, G använder. Vilket skulle koppla avrättningen närmare till den som faktiskt beställde mordet. Här menar jag att förklaringen ligger i att Rian fick tystas och misskrediteras för att uppgifterna hade kunnat avslöja hur högt och hur mycket utanför Sydafrika som uppgifterna pekade. Det var alltså inte att hans uppgifter var felaktiga som han tystades i mörkläggningen. Man kan även bara anta att Boris inte ens förstod den vida omfattningen av uppgifterna och möjligtvis visste inte ens Rian om vilka som låg bakom. Då hade han kanske inte ens uppgett vad han satt på för avgörande information. Fortfarande kunde han väl i alla fall aldrig tro att Sverige hade skäl att inte ens vilja lösa mordet på sin egen statsminister. Men då visste inte Rian hur mycket denna statsminister spelat mycket högt spel och dubbelspel i världspolitiken under så lång tid. Som många nu förstår så finns det många andra uppgifter som faller på plats helt plötsligt som kantat utredningen genom åren. Det finns även något som pekar på att informationen om förberedelser för attentatet även har varit i omlopp på rätta nivåer. Vi läser information från Henry Söderströms hemsida om telegramspåret. Telegramspåret. På ett ganska tidigt stadium i Palmeutredningen uppdagades ett telegram med följande ordalydelse. Telar frien det svidis 3 vill be feled i. Tala om för vår vän att det svenska trädet ska fällas. Detta telegram, avsänt 3 dagar före mordet på Olof Palme, var från Licio Gelli, den ökände stormästaren i den italienska frimurarlogen P2, och var adresserat till Philip Guarino, en hög funktionär i det republikanska partiet i USA och nära förtrogen med George Bush. Enligt en senare uppgift var Bush omnämnd med namn som vår vän i telegrammet, som man tror syftade på det förestående mordet i Stockholm. Det svenska trädet skulle ha varit Olof Palme, vars namn inte sällan uppfattades som Palm. Att Licio Gelli hade bra kontakter med Reagan/Bush-administrationen framgår inte minst av att han blev inbjuden till dessa höga herrars installation i Vita huset i december 1981. Källan till telegramspåret var CIA-agenten Ibrahim Rasin, som av allt att döma är identisk med CIAs Iran-expert Oskar Lewinter. En som i Sverige intresserat sig för detta telegram är DN-journalisten Ola Alsen, som i början av 1990 tog och ringde upp adressaten Philip Guarino, som svarade att han inte kom ihåg någonting om detta. Palmegruppen begärde också in material från FBI, vilket, enligt förre spaningsledaren Hans Ölvebro, ledde det hela till att man kunde avfärda Rasin som en internationell bedragare, varför telegramspåret inte längre var intressant.
För er som följt serien kan Ölvebros konstaterande att någon skulle vara en internationell bedragare istället tyda på att uppgifter har substans, eftersom Ölvebro även pekade ut Rian Stander som en informationssvindlare. Ni minns väl principen om tvärtomtänk är när det gäller förminskande och mörkläggande argument från mörkläggande personer. Uppgifterna om att Bush fanns med i det ursprungliga meddelandet, men sedan rensades bort, finns även hos Anders Leopold. Det här är historien om det så kallade telegramspåret i utredningen av mordet på Olof Palme. De faktiska omständigheterna är dessa. Det nämndes första gången i ett radioprogram i USA av en anonym informatör som påstod sig vara före detta CIA-agent. Det var så uppseendeväckande att det gick ut via nyhetsbyråerna. Men censurerat. Telegrammet så som det publicerades i svenska media fick ordalydelsen: Det svenska trädet skall fällas. Hälsa vår vän. Vem var vår vän? Vi var många som ställde den frågan. Få fördjupade sig i detta spår. Det blev ganska snabbt en sorts kuriositet i Palmeutredningen. Men telegrammet, så som det citerades av informatören för författaren och journalisten Barbara Honegger, formulerades enligt henne så här: Det svenska trädet skall fällas, tala om det för vår gode vän Bush. Barbara Honegger sa i en timslång telefonintervju med mig för 10 år sedan. Jaså, namnet togs bort. Det är ju förklarligt. Jag visste inte vem I var. Men jag hade med min insyn i verksamheten så stor möjlighet att kontrollera hans uppgifter att jag ansåg att en del av det han sa var trovärdigt. När det gäller telegrammet är jag osäker. Det gick ju inte att spåra. Så, precis som vi har hört tidigare, att viss information som delgavs under sannings- och försoningskommissionen i Sydafrika också har rensats bort i media för svenska befolkningen, så verkar detta vara ett tydligt mönster när det gäller flera uppgifter runt Palmemordet. För ordningens skull läser vi även på samma hemsida informationen om Chip och hans viktiga uppgifter innan vi ställer dem mot det som motsäger dessa. Från den hederlige poliskommissarien Gösta Söderströms son Henry, som sedan länge redan tagit upp dem. George Bush och operations SUB-grop. I en radiointervju i Los Angeles den 14 juli 1997 avslöjade den avhoppade CIA-agenten Gene Chip Tatum att en specialgrupp, skapad av USAs dåvarande vicepresident och sedermera president George Bush, förutom flera andra illdåd, låg bakom mordet på den svenske statsministern. Motivet, enligt Tatum, skulle bestå i att Palme, som även var FNs fredsmäklare i kriget mellan Iran och Irak, hade intervenerat mot de internationella vapenkartellerna och därigenom hindrat dem från att använda vad han kallade till Bofors rot för att sälja BL och amerikanska vapen till tillåtna länder för vidarebefordran till krigets Iran. I radiointervjun hävdade Tatum vidare att OSG gav i uppdrag åt sydafrikanska agenter att utföra attentatet. Här förenas alltså 2 internationella spår med Bofors-spåret. Men vad finns det för substans i detta? Man vet att Palme vid flera tillfällen direkt ingripit mot Bofors och stoppat vissa vapentransporter som hade Iran som slutdestination. Det hävdas TX att det var Palme som såg till att tullkriminalen den 29 september 1985 ingrep mot vapenhandlaren Karl-Erik Schmitts kontor i Malmö, där tusentals dokument blev beslagtagna vilka på ett detaljerat sätt visade hur den internationella vapen- och krutkartellen opererade på båda sidor av järnridån, inte minst genom ett land som DDR, som till stor del finansierade sin statsbudget genom den vapensmuggling som säkerhetstjänsten Stasi organiserade. Bofors spelade här en viktig roll, inte minst genom Schmitts, som för övrigt av vissa tillförlitliga källor utpekats som CIA-medarbetare med en direktkontakt med överstelöjtnanten Oliver North, mannen som offrades i samband med att den SK-Iran-Contras-affären började rullas upp under senhösten 1986.
Enligt Tatum hotade Palme att vända sig till FN och avslöja allt han visste om USAs illegala vapenaffärer med regimen i Iran och motståndsrörelsen Contras i Nicaragua. Tatum, som idag lär befinna sig tillsammans med sin fru på hemlig ort, har placerat ut hemliga CIA-dokument som en sorts livförsäkring om något skulle hända honom. Gene Tatum fördes över från CIA till OSG, Operations Subgroups, i april 1986 och fick reda på olika ljusskygga operationer som OSG genomfört. OSG var del av en organisation som sorterade direkt under Nationella säkerhetsrådet och vicepresidentämbetet i USA. Presidenten, Ronald Reagan, hade i december 1981 undertecknat ett dekret, exekutiv order 12133, som kom att innebära tillskapandet av en struktur bestående av ett antal grupper som TX-gruppen för speciella situationer och krisberedskapsgruppen, vars primära uppgifter bestod i att handha underrättelseverksamhet, kontraspionage och olika typer av hemliga operationer som krävde en snabb och effektiv beslutsgång. Denna organisation, som i efterhand kommit att betecknas som USAs hemliga regering och som i februari 1986 kompletterades med OSG, kunde alltså kringgå de normala, byråkratiska beslutsvägarna och använda sig av personer från de sedvanliga myndigheterna, däribland NSC och CIA. Dessa personer behövde inte rapportera till sina ordinarie arbetsgivare, utan direkt till OSG och Bush. Det finns också en del uppgifter om att en del av vapenhandeln finansierades med narkotika som betalning, något som väckte stor upprörd efter en avslöjande artikelserie i en kalifornisk tidning under hösten 1996, i vilken CIA anklagades för att ha kontrollerat narkotikahandeln i USA under i stort sett hela 80-talet. Som ni förstår är det mycket information som kommer fram om vad USA egentligen höll på med, och det finns många fantastiska böcker och källor som vi kommer att referera till framöver i senare avsnitt. Men tillbaka till de uppgifter i sak och eventuellt motiv, så får vi också reda på via chip att det skulle ha med end-user-certifikat att göra när det gäller vapenhandel. Att det hade med Iran och Bofors att göra. Men som chip uppger skulle Palme inte velat hålla på med det och var på väg att skvallra för FN vad USA höll på med i Iran-Contras-affärerna. Problemet för chip och hans uppgifter är att vi numera vet mycket mer om vad Palme höll på med i smugglingen av vapen via Malaysia, som USA hade mycket stora synpunkter på, genom den konsumentupplysning som Arnold Sundqvist har redogjort för sedan 2 år tillbaka. Nu redogör ju Chip för en viktig detalj, att han fick reda på vad som hade skett i efterhand, vilket innebär att han förmodligen fått den så kallade Sverige, eller kanske sossevänliga tillrättalagda versionen. Fundera själva på det helt orimliga i att Olof skulle vara på väg att skvallra för FN när han själv var högst inblandad i egna smutsiga vapenaffärer med Iran. Skulle verkligen inte det vara höjden av hyckleri? Att USA visste om vad Palme höll på med vet vi ju genom Arnolds uppgifter. Visst kan Palme ha kunnat använda informationen om Iran-Contras i olika syften och att det kan ha varit en del av motivet från USA att ta bort honom för att han visste för mycket. Men fortfarande ser det som orimligt att Olof skulle skvallra för FN utan att helt riskera att ödelägga hela sin egen karriär och namn i världen. Eller i alla fall Sveriges. Men uppgifterna blir ändå viktiga att ta med i vidare resonemang. Att Chip hörde att det var orsaken, som stämde väl med mediebilden av Palme som moralisk förebild, är nog en förklaring som används flitigt för att motivera mörkläggningen. I alla fall för de som förstår att USA legat bakom mordet i någon form. Speciellt som skandalen med Iran-Contras briserade ett halvår senare. Då fanns det nog många som köpte förklaringen att Palme var på väg att avslöja skandalen, så kunde den snövita bilden av Palme få fortsätta att leva kvar till fördel för sossarna och Sverige och de hemligt allierade i väst. Vi kommer att komma till de politiska dimensionerna framöver, så då kan det vara bra att ha med sig denna beskrivning av vad som låg bakom. Nu har i alla fall Chip insikt om vad som kan ha hänt genom åren och fått en version berättad för sig.
Rent organisationsmässigt låter det trovärdigt eftersom organisationerna var överställda organisationer som CIA och hade kunnat beordra en Stay-Behinde-övning på mordkvällen. Det låter också som att det var ett av områdena att hantera andra länders ledare och vad man skulle göra med dem som skapade problem. När sedan Shipp kommer med själva motivet så låter det alltså mer tillrättalagt, baserat på den bilden som fanns i omvärlden kring Olof Palme. Men med tanke på annan information som har kommit de senaste åren förstår vi att motiven kan vara helt andra eller flera. Jag menar bara att Palme, som själv såg till att smuggla vapen till Iran via Malaysia, inte ville avslöja USAs smugglingar till Iran. Men som sagt, det kan ju även varit ett delmotiv. Det jag är övertygad om att ha med den bakomliggande motivbilden till att USAs vicepresident gav ordern har med just det som Arnold Sundqvist uppgav i sitt program hos Sveb TV för drygt 2 år sedan. Som vi tidigare har gått igenom så är det själva innehållet i hoten som förklaringarna finns till hur allvarligt allt detta var. Det är även väldigt tidsmässigt relevant eftersom den skarpaste uppsträckningen bara kom en månad innan mordet. Därför kommer vi i nästa del visa hela detta program igen och jag har fått tillåtelse att även lägga upp detta på min kanal eftersom jag vill att det ska textas och kunna spridas till hela världen. Eftersom det är en så viktig konsumentupplysning som var anledningen till att Arnold valde att gå ut med uppgifterna redan i oktober 2022. Men för att även fler ska förstå mer om källan så läser vi inför programmet beskrivningen som Sveb TV gjorde om Arnold och hans uppgifter. Jag uppmanar verkligen alla att verkligen sätta er in i alla detaljerna eftersom det kommer att vara underlaget för framtida slutsatser. Det kommer också vara en fantastisk resurs i att förstå vilken omvärld vi lever i, hur man i nyanserna och detaljerna kan dra relevanta och rimliga slutsatser om saker som är helt i linje med generell folkbildning. I detta program får vi möta Arnold Sundqvist som har många spännande historier att berätta. Han har bland annat arbetat som inspektör på amerikanska exportkontrollmyndigheten. Det var i denna roll som Arnold upptäckte graverande bevis för vapensmuggling av Bofors-tillverkade Robot 70 som Olof Palme var direkt inblandad i. Under en tid var Arnold stationerad i Thailand på amerikanska ambassaden då hans chef bad honom att granska ett rykte kommande från Teheran. Ryktet sade att Robot 70-vapen anlände till Iran via Malaysia. Eftersom Robot 70 innehåller komponenter från USA var detta enligt USA ett problem. Frågan var då hur denna vapentransport gick till. Arnold Sundqvist åkte till Bofors i Sverige och erhöll serienummer för de Robot 70 som skickats till Malaysia, vilka överensstämde med de anlända till Iran. Arnold begärde även ut uppgifter om vart fakturan för dem till Malaysia skickades. Det visade sig vara ET malaysiskt företag med namnet Securitas Security Services SDU som sägs ägas av Malaysias rikspolischef. Genom amerikanska ambassaden i Malaysia kan konstateras att Robot 70 inte används av militären i Malaysia. Dessutom kom uppgifter fram om ägarskapet av det malaysiska bolaget. Det ägdes förutom av den malaysiska rikspolischefen till 41% av ett svenskt bolag, Swedish ASEAN Security Export AB. Detta svenska bolag ägdes av den svenska rikspolischefen Carl G. Persson och den svenska Säpo-chefen Olof Frånstedt och mellan Svenska löntagarfonden genom Lennart Loftman. Amerikanska myndigheter som granskade ägarskapet av de svenska bolaget kom fram till att alla ägare var socialdemokrater och dessutom tillsatta av Olof Palme. Den amerikanska ambassaden i Stockholm valde att kalla Olof Palme enskilt för ett samtal. Motiveringen att Palme skulle vara ensam var att amerikanerna sade att de gillade Sverige och var beredda att dra ett streck över hela historien om Palme fogade sig i USAs instruktioner, och då vore det opassande om det hade varit andra personer där som hade kunnat börja läcka. När bevis i form av identitetsnummer på robotarna framlades för Palme slingrade han sig och påstod att han uttryckligen sagt åt polischeferna att robotarna inte fick sändas till Malaysia. Amerikanerna lade fram ett ultimatum för Palme bestående av att denna export omedelbart skulle avbrytas.
Sedan skulle Palme omedelbart avsluta det bankkonto i Schweiz dit överskottet på vapenförsäljningen gick. Pengar från detta konto sade amerikanerna sig veta gick till Nicaragua, Guatemala och andra länder i Mellanamerika. Vi gillar inte att man startar små revolutioner på vår bakgård, herr Palme. Dessutom blev Palme tillsagd att kalla hem det 20-tal svenska marinofficerare stationerade i Libyen i färd med att hjälpa Gaddafi med att bygga en ubåtshamn. Amerikanerna avslutade med att understryka att om inte Palme utförde dessa åtgärder så var den sista Volvobilen såld i USA. Viggen skulle inte komma i luften igen och den framtida JAS Gripen kommer inte att bli till. Olof Palme gick med på allt. Efter detta fick Arnold Sundqvist av sin chef i uppdrag att lämna Sverige och flytta tillbaka till USA. Innan han kunde göra detta skulle han först städa ur huset och sälja det. Vid ett tillfälle då endast hans fru och son var hemma kom Säpo till hans hus. De ville träffa Arnold och meddelade att han var efterlyst och att han omedelbart skulle kontakta dem när han kom hem. Av en källa inom polisen fick Arnold reda på att han var efterlyst och anhållen i sin frånvaro för industrispionage mot Bofors. Säpo gjorde ytterligare försök att gripa honom då de maskerade och med automatvapen trängde sig in. Han lyckades med att transportera sig och sin familj ut från Sverige till Danmark via ett fraktfartyg. Vidare tog de sig till Holland för att sedan flyga till USA. Väl hos sin chef berättade han vad han varit med om. Det verkade som att Olof Palme inte helt förstått instruktionerna han fått från USA. Återigen arrangerar amerikanerna ett samtal med Palme. Denna gång med högtalartelefon och med medhörning av höga chefer i Washington. Palme blir tillsagd att 2 regeringsmedlemmar ska närvara under hela samtalet. Palme blev åthutad för att han via Säpo angripit en inspektör för amerikanska exportkontrollmyndigheten och avkrävde en skriftlig ursäkt via fax som skulle anlända senast 2 timmar senare. I annat fall skulle Sverige komma att svartlistas så som Iran och Libyen. Detta ska ha varit i januari 1986, någon månad innan Olof Palme mördades. Ta verkligen in allt detta i nästa avsnitt med Arnolds uppgifter, så kommer vi i avsnittet efter det fördjupa oss i detaljer och andra uppgifter som styrker att detta var det verkliga motivet.